Fick du ingen elstöt nu? Va? Fick du ingen elstöt nu? Ja, du är så duktig. Jag ser det. Ja. Vänta nu. Nu måste vi prova. Snacka om att ha pasta här. Ja då. Nu får du sköta bollen själv, Salle, för jag kan inte det. Oj. Bra! Ja! Du är ju fan så här. Du är ju värsta basketspelaren nu. Bra! Duktig! Ja, du är så duktig! Är det bollen? Säger du? Ja. Bra! Bra! Duktig häst! Nej, det är bra. Du får ta bollen först. Bollen först. Här. Ja, duktig! Ibland blir jag förvånad över din... Åh nej! Det där får duga. Nej. Ja. En av de bästa. Dunka.